Hej och välkommen ska ni vara till ett helt ny GTA-video på min kanal. Ja, idag ska vi se här om vi kan... Ja, det har ju kommit som sagt en ny uppdatering. Den kom igår, tror jag. Ja, igår. Så vi ska kolla om det har kommit något nytt roligt här. jag vet att det kom i alla fall motorcyklarskador har kommit. Nej, ja. Två och en halv miljon för den. Såna fall om vi har hittar den nya motorcyklarna, så kanske vi kan ta och sälja något. Och köpa nya hojarna. Nej, inte där. Det där. Måste väl... Den har jag. Ja. Då borde de ligga legendaris. Motorcykel. Den har varit här innan. Part of the life update. Har den varit här innan? Det var en bra fråga. Nej du. Här hittar vi inget. Oj. Exit. Vad ska vi göra idag då? Ja, vi kan ta och testa. Så hon är henne. No way! Wow. Och den vill jag ha. Hans ämnen. Trans ämnen. Hoppas. Nej. Hon har drivat iväg. Då tar vi R8. Så vill polisen mig något. Ja, hej. Jo, vad tycker ni om GTA-videosarna då? Och alla klipp på kanalen för... Alla klipp som kom upp på kanalen vill säga. Yeah. Nej, det var fel. Så... Race.
Ja, där, stund 3. Alla, yes. Jo, och sen vi... snitt... 10. Blev det faktiskt en lite specialare. På GTA. Eftersom det är det som spelas mest på kanalen. Ja. Det är det. Hoppas inte att det tar så lång tid. What? What? Nej men. Nej, jag skiter. Men. Kom igen. Starta skiten där. Var inte hela dagen paus. Om man säger så. Way. Ah. Fick. Inte jag eller det är oss. Ah. Ah, jag måste försöka lösa det här lilla bekymret vi har med. Vi ska lösa det. Jag hoppar utanför. Fan. Ja, så kan det gå ibland. Ja. Oj. Här tutar vi lite grann. Jag vill säga. Aj. Hej. Ja.
här kunde ha gått väldigt illa va? Varför står han där? Han har inte... Nej, jag har kommit på hur... Han kom iväg antagligen. Hur kan han vara i 63 då? Nej, han bara på. Så rädd att jag ska köra åka hit varje gång. Ja, där körde vi i huvudet typ. Vi tar en liten paus här. Hej och välkommen tillbaka ska ni vara. Till GTA Stories. Yes. Nämen. Wow. Ja, underbart. Men vad? Avinstallera skiten snart alltså. Hej. Där exploderade någon. Hej då. Jag slipper. Aj. Skit med. Ja, det var nog här vi körde sist. Och fick, vad heter det? Ja,
jag missar checkpointen. Eller jag kör rakt igenom och jag missar den. Och det är ljust. Så ja. Oj, I'm sorry. Ja. Oj, fyra. Det är bättre än sist i alla fall. Vi tar en... vi kan man inte se det här förresten. Det blir så jävla rätt mycket klippande. Klippande annars. Lord. Perfa. Det blir bra. Ett race TSA rank up. Det var ett bra race. Och den tar vi. Mer på den. 2 4 underbart. Ja, det är lite drygt att spela in själv faktiskt. Det funkar om det bara typ några klipp, men det är liksom, jag har 7 klipp i veckan jag spelar in helt själv. Burn of the fire. Burn of the fire. Kom igen, invitet. Oh, där händer något. Launch! Way! Ja, och sen får ni gärna komma med förslag på vad jag ska spela in. Jo. Får gärna komma med förslag på vad för spel jag ska spela in på. Så kan jag kolla på vad det är för något. Och se om jag gillar det. Nu ska vi se här. Ja, men där kan du inte stå. Varför har han hjälmpals? Wow!
Vad hände där? Det bara tog tvärnit. Nej, nej. Men varför tryckte jag inte på Y för att respawna? Hallå Y. Ah, ja. Så ja. Men. Ja. Ja. Kom igen. Det är så här, tre valkan som man hinner och köra in. På tre varv kanske man hinner köra in det. Den är slut. Som han är alldeles strax. Wow, vad högt vi hoppar. Oh yeah.
kanske. Ja, det kan hända att det blir lite långt. Men bara vi får detta racet att köra färdigt det i alla fall. Sen så tar vi och säger adjö då. Så kan vi göra faktiskt. Nej! Fuck! Niklas, så kan du inte göra. Åh, kom igen. Den var snygg, ja. Men nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men ni får faktiskt inte glömma bort att tumma upp klippet. Kommentera, prenumerera om ni inte redan gör det, så syns vi i ett helt nytt avsnitt på min kanal imorgon. Så ni får ha det så bra så länge. Hej då!